Idag vill jag tala om för dig att du kan göra fel, men du är aldrig fel. Vi tar ett djupt andetag, kommer upp med axlarna till öronen. Och så pustar vi ut genom munnen. Och släpper. En gång till. Andas in. Pusta ut. Som ett helt hav. Vi andas in den känslan vi vill ha. Och andas ut det som inte känns bra.